Svenska befolkningen har skickat ut Jon och Janne på upptäcktsfärd för att leta klimatlösningar djupt inne i de svenska skogarna. Ska vi börja med att vara helt ärliga så älskar vi att resa tvärs över jorden. Vi älskar att åka skoter i Kanada och vi älskar att äta pudersnö i Japan. Men numera så regnar det på julafton och en global pandemi har tvingat oss att testa svemester och nära äventyr. Men spola tillbaka bandet lite. Vem är Jon och Janne? Vi är två jämtar, uppvuxna på Åreskutan, med skidåkning och naturliv i själen och blodet. Vi heter Moa och Ebba. Vi försöker ta livet med en klackspark. Men det är lite svårt nu för tiden, när mänskligheten är utrotningshotad. Vad kommer att krävas av oss som individer för att rädda planeten? Hur lever vi egentligen hållbart, utan att kompromissa våra passioner? Vi älskar ju att resa. Vi gav oss ut på jakt efter svaren. Och laddstolpar! Ja, just det. För vi kom dessutom på den briljanta idén att göra detta helt eldrivet. Något som Ebbas tålamod fick ångra senare. Så det här är berättelsen om när vi med el och skidor åkte till Fjälls. Ja! Nej men Ebba, jag tror lite på minimalist livsstilen. Nu har vi packat bilen. Det blev inte så minimalistiskt kanske. Men nu färma. Vårt sikte är Jorm i norra Jämtland. En resa som med ett optimistiskt, icke-eldrivet tänk tar 4 timmar. Nej. Det här kommer verkligen kräva en hel del problemlösning. Mm. Tur att vi är lösningsorienterade. Nej, men då, det är någonstans det också som jag kan se har varit det stora problemet. Att vi har varit lite lata, vi har inte orkat planera långsiktigt. Inte vi då personligen, eller ja, vi också, vi innehar också det beteendet, men som människor. Ja. Mm, absolut. Och man tänker att det här är lite jobbigare sätt att ta sig runt. Mm. Det är inte lika bekvämt och convenient. Nej, så då har vi undvikit det. Mm. För att man inte orkar dela med problemen. Mm. Den enklaste vägen framåt. Exakt. Har varit. Det här kommer ju vara lite kärvigare. Mm. Spännande att typ såhär, artens död är den enklaste vägen framåt. Det är faktiskt riktigt spännande. Ja, det är jättespännande. Ja. Och jag tänker såhär, vart gick det fel? För jag tänker att även en fisk tar den enklaste vägen framåt. Mm, en fisk kanske litar mer på sina instinkter. Mm. Människor gör nog inte så mycket längre. Vi är lite för... upp i vårt ego. Ja. Upp i det blå. Det låter ju på som att vi är ganska förberedda på det som komma skall. Men det visade sig faktiskt vara ganska mycket större utmaningar än vad vi hade tänkt oss. Och jag fick istället bekanta mig med en ny känsla. Räckviddsångest. Ja, det var så roligt. Och du är inte den enda som känner så. Och det är inte så konstigt för att det finns inte så många laddstolpar uppe i Norrland. Det var en utmaning. Nej men verkligen. Och jag tänker att trots att det finns många ställen i Sverige med mycket laddstolpar och utvecklad laddinfrastruktur så handlar det lika mycket om en beteendeförändring som innovation och teknologi. Mm. Så det är någonting också vi kommer att undersöka. Men vårt första problem är ju att hitta Strömsunds enda laddstolpe. Vart är den här tankstationen? Den här säger en sak och den andra säger en annan. Den här säger att det finns massa laddstationer ja, i Strömsund. Det där är bara... Se. Ja, se.
där, Audi. Vi kör på den här vägen. Vi är i Ramselvägen. Ja, men jag tror... Kolla, vi bara fortsätter. Det verkar vara omöjligt att hitta det här hotellet. And the living is easy. Men vad i fan? Ska vi in där? Laddappen. Ja. Ska vi ta upp den? Och ska börja ladda. Men den verkar inte gå igång. Måste du ta ut då för att sätta in? Eller? Nej, vänta. Nej, fel. Okay. Slowly learning. Or learning by doing. Är det klick liksom? Är det bara dra. Snyggt. Nu kanske det funkar. Vänta. Jag tog ettan istället, punkt ett. Accepted. Accepted. Ja, woo! Nu funkar det. Vem ringer du? Tack, hej. Elnisse. Kommer vi hinna åka skidor idag? Ja, men det tror jag. Det blir bara lite senare. Men det här var ju faktiskt... Så, alltså sånt här kommer ju hända under vägen. Det här var ju lite en oförutsägbar händelse dock. För jag, när jag räknade på rutten så tänkte jag att det skulle vara 100% kapacitet i bilen. Hade väl inte riktigt tänkt på att det var lite kallt. Men det har ju varit plusgrader nu också. Men vad är det som är det kalla som gör att vi behöver ladda om eller är det tyngden? Nej, det är kalla. Det är minusgrader. Så fort det blir minusgrader, som jag uppfattar det, så har ett batteri generellt ganska mycket mindre prestanda. Ja. Men hur är det med elskotren? Den är ju inte de här bilarna är inte optimerade för att köra i vinter och i superkallt klimat. Och nu är det ju bara typ minus 5. Men då, det här måste vi ta med i alla beräkningar. Exakt. Alltså det vi lär oss idag måste vi ta med oss till alla dagar. Exakt. Vi kommer ju lösa det. Mm. Det är det som är coolt. Det här var jag först med dagens väder. Vi har en kallfront som rör sig in från Golfströmmen i väst. Vi kommer lite senare, för det här med elbil funkar inte som man tänker att det ska. Vi ska sola. Kom nu så solar vi. Petter sa ju något jävligt bra häromdagen. Vad var det? Ja, vad var det han sa? Lev nu, dö sen. Exakt. Sen sa han en till bra sak. Nej, men lite. Livet är resan. Nej. Jo. Jo, resan exakt. Det blev ju rätt, men resan är livet, tänkte jag också säga. Och inte målet, för vi kommer inte fram med ingen el. Dag 1. 3 timmar in i resan. We're stuck. Det vore så tungt om du vore en sur jämte. Det vore väldigt jobbigt om vi var problemorienterade i det här. Då hade det inte varit så kul på vägen. Du, Ebba, jag har tänkt på en grej. Vart kommer surjänter ifrån? Ordet surjänter? Ja. Jag vet inte. Vi kanske finner svaren i Jorm. Ja, det är ändå slutet av Jämtland. Där någonstans måste de finnas. Varför blev inte du en surjänte? Varför blev inte du en surjänte? Efter en något missberäknad körtid, 10 timmar istället för 4, så börjar vi äntligen närma oss Jorm. Vi har fått höra att de håller på att utveckla ett hållbart vinterturismprojekt som har gjort oss nyfikna. Och tydligen så kan dessa skogar gömma Kanada Pow. Vi som är födda och uppväxta i en turisttärt ort vill ju dyka in i de lite mindre orterna som vi missar i strävan efter året runt. Kanske finns här både bättre snö och hållbar turism. Ja, vi får se. Det första vi fick höra i alla fall när vi rullade in var: ni är nog de första som kommer till Jorm med elbil. Hi, I'm Moa. Nice to meet Ebba, you. We gotta figure something out because he's pulling from the house and I think we're gonna put the car once he unloaded everything up to the garage. Okay. And then we'll plug it into the garage. Okay. That's perfect. And maybe not charge both the snowmobiles and the car at once. No, that's fine. Oh, it is? It's fine. Once the garage and the house are separate. Nice. Oh, you are prepped well for this. Yeah, gotta get ready for this electric stuff. Äntligen kom vi fram till Jorm.
och hem till en tysk som heter Stefan som har hittat till det här lilla samhället i norra Jämtland. Och där driver han en lodge där han tar emot turister som vill få lite mer en locals inblick i Jorm, vilket är precis det vi vill åt. Och den här lodgen då, det som är så coolt med den är att han har byggt upp den med hjälp av byns gamla möbler och gamla fynd. Ja, det var så häftigt. Mm. Trash dump blev treasure hunt. Mm. Och jag var så exalterad, jag kunde inte hålla mig. Och det som var ännu roligare är att vi fick undersöka då vad som har gjort att han har hamnat där. Men framför allt varför han har stannat. Perfect. We're gonna have a love night here. Kolla, kan inte vi kan hänga upp och ner. Yeah, it's actually her dream to have a house like this. Yeah. Alltså Ebba, det här är liksom hållbarhet i ett hus. Beans liksom trash dump. Ja, som han gjorde till en treasure hunt. Så jag kan ändå förstå att så här, man vill byta upp sig, få nytt, känna en liksom, förändring. Men där någonstans, hur kan vi börja liksom, byta saker sinsemellan istället för att slänga, köpa nytt? Vad är det här? Den är så trist! Can I touch it? Yes. Oh. Ah, är den igång nu? Is it running? No. No, not now. But it's kind of... But it's so yes. quiet. Yeah, so cool. Watch me in the eyes and say that this is real. It's real. Not real. Nej, på riktigt. På riktigt. Bara ligger 4 timmar hemifrån. Alltså det sa jag. Som aldrig ens tänkt tanken om att åka hit. Nej, det är bara att kasta med sig prylarna och grejer. Ja, alltså kolla den här, jag tappar på parkerna. Sorry. Nej, men... Laddar sig nedförsbacke. Ja, otroligt häftigt. Så nu när vi åker hem, då kommer vi kanske ha typ lika mycket eller mer. Ja. Som när vi, ja men nu. Nu är den på 67% och det har vi tagit till oss hela vägen upp. Ja. Så kommer den ladda på vägen ner. Ja, det är otroligt häftigt. Undra då om man kan... Skärmfan! Ja, vad sa du? Nej. Med oss på resan hade vi också 2 elskotrar, vilket är så fantastiskt, för innan vi började planera för den här resan så visste inte jag att det ens fanns. Men det är ett företag i Finland som har börjat bygga om gamla bensindrivna skotrar till eldrivna maskiner, och det gör ju att skotrarna blir lite hållbarare eftersom att de blir både tystare och går på bättre bränsle helt enkelt. Däremot så insåg vi ju också att det här med räckviddsångest existerar även på fjället när du är på ett elfordon. Så det var någonting vi fick bekanta oss med där också. Ja, och det här med Jorm är ju någonting vi inte heller visste fanns. Mm-mm. Det är ju en turistort som för oss har varit okänd innan, och på vägen upp så såg vi inte en kotte. Och det har gjort att vi vill utforska Jorm som ett alternativ till lite mer hållbar turism. Så därför har vi ju också ringt vår kompis Toja som ska få berätta mer om det här. En plats som Jormvattnet, att de som bor där tar hand om en liten del av turism. Alltså inget storskaligt såklart, inte börja bygga en massa tokiga grejer. Och att man får en upplevelse som är... ute hela tiden och mycket närmare naturen. Mm. Ja, precis. Det är också någonting som vi har pratat mycket med människorna som bor och lever här. Ja. De vill ju
såklart ha fler turister och människor, men vart går gränsen för hållbar turism? Vi kan ju inte leda vidare alla människor som idag åker till Åre eller Sälen. De kan ju inte byta helt och åka till, hit till Jorm, utan vi handlar det om liksom att sprida ut sig mer, eller var tror du lösningen ligger där? Mm. Jag tror definitivt det handlar om att sprida ut sig, men man får ju akta så att man inte lämnar efter sig ett avtryck då, att man inte som sagt börjar bygga en massa storskaliga liftar och stora hotell och grejer, utan man försöker behålla det här genuina och att blanda in lokalbefolkningen, att känna en stolthet och visa vad de har att bjuda på. Lite mer den stämningen liksom. Do you plan on growing the tourism but keeping it on a sustainable level? Yeah, and that's a good question, but that's a little bit why maybe I'm sitting here talking to you. Yeah. Good. You have a lot of people coming here and don't leave any money, especially in COVID time now. They have a cabin here or rent out a cabin here. Mm. And people, we don't have a gas station here, so they have gas with them. We don't have a store here. They buy their food on the way. You know? They have everything with them. The only thing they leave here is trouble and trash that we need to take. Yeah, so that's changing that maybe. Like trying to get a store here, trying to get a gas station. But we just need to catch people's interest to, like, now the interest has started to bloom up, and now we have to like put this village on the map for people, of course. And not just this village, but like we need to spread it out throughout. We need people that understand the value of what they have, so they pay for it. Yeah. Because we don't have that today, and that's the biggest problem for us now. Toya och lokalbon Daniel är helt klart överens om att få människor att förstå värdet i platsen. Och som vi förstår värdet idag. Under middagen så fick vi också höra om det pågående skoterprojektet som faktiskt syftar till att bjuda in fler skoteråkare till platsen. Vi har öppnat upp Europas största friåkningsområde. Och det är faktiskt något som kan inspirera andra orter. För då skulle vi kunna skapa fantastiska utomhusupplevelser utan att störa berget jätten Jorm. Det är alltså berget som vi ska få åka på imorgon. Daniel har lovat oss att visa kanadensisk skoterskidåkning i Sverige. Planen idag är att vi åker upp på den här toppen här. Jormliklumpen. Jag kommer peka lite grann åt vilket håll ni ska åka för att komma ut på skoterleden. För det här vill vi inte komma vid 753. Nej, det vill du inte. Det var inte så omöjligt. Det är stup. Det är stup. Det är stup. Vi ska ut på elskoterskidåkning. Tror du någon har gjort det förut? Nej. Alltså, men också, det kommer ju bli spännande att se. Vi kommer ju antagligen bara kunna ta ett åk. Mm. Eftersom att dit vi ska, skotrarna kommer räcka en gång upp och sen kanske också. Ja, kanske. Vi vet ju inte det heller. Men som tur är det ju lite varmare idag, så det är sant. Så batteriet kanske håller lite bättre. Åh. Oh. Wow. Ja, du Ebba. Tänk den här skogen. Ari, BC Potter. BC Potter. Little Canada. Jag känner det. Kolla de här granarna. Gud vad du garvar när du var granar. Du kan tänka de här gummorna. Ja, vi fick ju inte riktigt den där snön som vi hade hoppats på direkt. Det blev ganska mycket plusgrader. Och det gör ju en återigen påmind på vad det är som händer med planeten. Och att det blir varmare och varmare och att vår snö är hotad. Mm, verkligen. Som du säger, det är en utmaning vi står inför. Och vi kommer behöva ta betydligt mycket mer ansvar.
Så även fast jag och de har påbörjat sitt arbete så finns det mycket kvar att göra. Och vi vill ju åka skoter i framtiden, helt klart. Mm. Lyckligt nog så har vi sett att det kommer en kallfront ikväll. Så vi ska undersöka Jorms mer liftburna åkning. Den här liften. Skidmöjligheter. Jag har inte gått på el inte. Nej, det gör han inte. Den är från 50-talet. Men det känns som en utmaning för dem att få in skidåkningen också. Som turistort att man kommer hit. Att inte bara skoteråkare kommer hit utan att skidåkare kommer hit. Mm. Vilket hade kunnat vara Ski Paradise as well. Ja. Om vi snackar om snön som är bicipörer annars. Det är ju den fluffigaste snön. Och varför har vi inte varit här innan? Nej. Det är en bra. Det är och vi klagar på svensk snö, men det finns ju kanadensisk snö. Det finns ju i det. Sverige. Ja, vi ska ta reda på det nu då. On the backside. Yes. Let's go. Vi som är två gamla alpinåkare, vi ville upp och testa kanterna först innan vi tog oss upp på toppen och till baksidan av berget. Till Jorm med drömmen om kanadensisk snö och skoterskidåkning i Sverige. Och vi har börjat hitta pusselbitarna. Det kanske inte riktigt känns som Kanada eller Japan. Men det vi istället har insett är att hållbar skoteråkning inte bara är just en dröm. Här är en verklighet. Men vi saknar några laddstolpar. Och just nu har vi plusgrader och ingen vind. Så räckviddsångesten rullar vidare mot Saxnäs. På jakt efter fler lösningar. I'm a living in this.